Första matchen i Allsvenskans tredje omgång, Djurgården mot Malmö FF på Stockholmsstadion inför 9055 åskådare denna vårvarma tredagskväll. Djurgårdens första match alltså på sin hemmaarena stadion, och det började pikt framförallt då med mannen på topp, Kennedy Igbo-Ananike, som var mycket pigg i den här matchen. Där fick han till ett skott i den sjätte minuten i Malmös mål denna kväll, Dusan Melicharek, Johan Dahlin skadad i en magmuskel. Minuten senare, Malmö FFs första möjlighet. Man bryter ett försök till ett Djurgårdsanfall där. Och det är Daniel Larsson och Mehmeti på topp denna kväll. Och där Molins ut till Mehmeti som får till ett skott som nästan sitter innanför, men stolpen i vägen hos Padembo Turay som inte når den bollen. Den hade ju suttit fint där. Malmö FFs ledning mycket nära, och en hel del Malmö i första halvlek, även om det inte var så farligt förrän i slutminuterna. Då händer det grejer flera gånger om. Det är Daniel Larsson, inte Mehmeti, som inte får till avslutet. Det är ju lätt fångat på Dembo Turay, som minuten senare verkligen ska vara i hetluften ordentligt. Djurgårdens veteranmålvakt. Det börjar här då, minuten innan pausvilan. Då är Padembo ute och jonglerar, och det där gör han ju snyggt. Men han är ju kvar utanför straffområdet, och där ut med handen. Och vad gör jag, tänker han. Han stoppar ju bollen utanför straffområdet. Och Martin Hansson kan inte göra något annat än att visa upp det röda kortet. Och Padembo Turay utvisad i slutet av första halvlek. Ett decimerat Djurgården fick sätta Tommy Vaiho i mål, och han skulle komma in i hetluften direkt. Det återstår ju några sekunder av första halvlek, och han skulle tvingas till en jätteräddning på den här frisparken då, som började med Padembo Turays utflykt. Det där gör han ju mycket snyggt, Tommy Vaiho, på Jermo Molins skott. Ytterst nära då att Malmö FF skulle ta ledningen i första halvlek. Men det var 0-0 i paus, men mörka utsikter för Djurgården då. Hela andra halvlek med en man mindre. Vi ser att frisparken touchar Igbo Ananike där i muren, men Vaiho var med på galoppen, och han gjorde det bra under andra halvleken, Djurgårdens 22-årige reservmålvakt. 56 minuten, här tror man det ska bli mål. Hamad försöker motta in den där bollen vid stolproten, men den rullar ju utanför. Det var mycket Malmö helt naturligt då i det här skedet av matchen. Djurgården satte försvaret i högsätet och krympte ihop ytorna och försökte ha den poäng som man hade ända med sig till slutsignalen. Här 72 minuten, och där tvingas ju Vaiho ytterligare en gång att göra en fin räddning. Skottet från Mehmeti, och sen Wilton Figueredo som hade ett jätteläge på returen. Fortfarande mållöst, men Djurgården stack emellan, och det var den pigge Igbo Ananike ensam på topp. Men ett orosmoment för Malmöförsvaret flera gånger om under den här matchen. En av bästa djurgårdarna, vi ser Filip Hellqvist springer perfekt, men Igbo Ananike skjuter själv, och det var inte långt ifrån. Fin räddning av Belicharek, som i övrigt inte hade så mycket att göra denna kväll på Stockholmsstadion. Men det där var ju en avancerad räddning. Klockan mot 90 minuter, fortfarande 0-0. Tommy Vaiho och Djurgårdsförsvaret kämpar för att bärga den där poängen. Men Malmö och Jimmy Durmaz vill annat. Vilken härlig träff han får på där. Och han är ju chanslös där, Vaiho. Och Malmö gör segermålet när klockan stod på 89:57. Synd om Djurgården som verkligen kämpade för att kunna få med sig en poäng. Men Malmö FF vann igen. 1-0 ikväll mot Djurgården. Tredje raka segern. 9 poäng i tabellen. Härlig start för Malmö alltså, men värre för Djurgården. Bara en poäng på 3 matcher. Den riktiga hemmapremiären på stadion förlorades mot svenska mästarna Malmö med 1-0.